Hej! I mars så kommer vi lansera en uppföljare till Pink Pet som vi redan har i marknaden. Det var ett rosévin från Spanien. Nu kommer uppföljaren White Pet. Och det kommer ifrån Chile och det är en 100% muskat. Nu tänker du när du ser etiketten, åh vad söt! Och då kan jag säga att det här är ett halvsött vin ifrån Chile. Ska prova det vinet. Som sagt, 100% muskat, 69 kronor. 66-28 kommer det heta på Systembolaget. I näsan hittar jag passionsfrukt, persika, ananas. Ja, det är mycket, mycket fruktigt vin. Det här vinet ska serveras riktigt, riktigt kallt en varm sommardag. Då gör det sig som bäst. Låt det smaka.